Okej, dags för dagens föreläsning. Så veckans tema är polynom och potensserier. Men vi har en liten repetition och lite snutt kvar från förra veckan som vi börjar med. Jag har kallat det här recap of homomorphisms. Så det här var väldigt mycket tema förra veckan. En homomorfism H från en operator och 1 till en operator och 2 är en funktion från A1 till A2 som uppfyller villkoret typ efter for all där. Det vill säga, intuitivt kan man säga att man kan trycka in funktionen H till X och Y. Men när man trycker in det där H-et till X och Y så ändrar man också på operatorn från operator 1 till operator 2. Det är väldigt vanligt förekommande att man har den här typen av homomorfismer. Vi har huvudsakligen pratat om binära operatorer, men man kan också göra en väldigt snarlik definition för H, för samma typ för H men olika typer för operatorerna. Det är alltså unära operatorer OP1 och OP2. Men du ser mönstret att den första operatorn jobbar helt och hållet på nivån A1 och den andra jobbar helt och hållet på nivån A2, och H är den som tar mig från ena världen till den andra. Vi kanske ska ge något exempel. Här är två exempel på tvåan och ettan som vi har sett ett antal gånger. Eval är en homomorfism från syntaktisk addition på syntaxträd till semantisk addition, i det här fallet på funktioner. Och då blir ju den här ekvationen som ska uppfyllas i princip samma sak som den raden i funktionsdefinitionen av eval. Men vi har också sett andra exempel tidigare med log och exp där det inte är funktionsdefinition egentligen, utan bara en egenskap. Här är ett annat fall. Om vi nu har en i uppe till konstruerare, exp, som är exponential function, i våran datatyp för syntaxträd. Då är det ett exempel på en homomorfism på en lunär funktion, eller på en etta där, så att exp och exp har bara ett argument istället för två argument. Och det handlar om även här då att trycka in eval från det yttre läget innanför den här konstruerade inre stället. Och samtidigt så ändras operatorn från stora exp till lilla exp. Så, mönstret är någonting i stil med att vi har en homomorfism från liksom värld A1 till värld A2, där det här kan finnas en olika operatorer som vi översätter emellan. Det tredje fallet här uppe, vilket är lite av ett konstigt exempel kanske, men bara för att visa symmetrin här. Vi kan tänka oss att ta bort ett argument till på de här två operatorerna. Det är fortfarande H, har fortfarande en funktion från A1 till A2. Men operator 1 och operator 2 är inte egentligen ett bra namn, utan det är bara en konstant 1 och konstant 2 här. Och vad är det då som krävs? Ja, fortfarande så att vi knuffar in H, från att applicera den på uttrycket ska den in till alla argument, alla noll argument. I det här fallet var det två argument, X och Y, som H applicerades på. Här var det ett argument och här är det noll argument som H appliceras på. Och det här kan man ju tycka är en väldigt torr beskrivning, men det är också tre av de sakerna som behöver för att beskriva en homomorfism med en mer avancerad struktur som inte bara en operator. Så till exempel om vi pratar om num-klassen, så har vi både plus som ett exempel på en binär operator. Vi har negate som ett exempel på en unär operator. Och ja, om vi nu inte vill följa exakt, vi kan säga där då, from integer C. För varje konstant C så är from integer C någonting som är en nullär operator som översätts.
mer matematiskt kanske man ska prata om. Så det här var nummexemplet. Man kan prata om en monoid eller en liknande struktur. Då har man addition och en nolla. Alltså en binär operator och en nullär operator. När det man normalt sett använder homomorfism till är mellan den här typen av strukturer från numklassen eller monoider eller ringar eller grupper eller massa olika typer av strukturer. Och då oftast kan man skriva det som att säga att en kombination av de enklare. Så vi ska säga en monhom, en monoid homomorfism K från M1. Monoid M1 till monoid M2. En monoid då är ett exempel på en dotstruktur som bara har två saker i sig. Den har en maktägare som en typklass här. Den har en addition och den har en nolla. Så en monoid homomorfism är en homomorfism från plus, jag kan säga plus 1 då, till plus 2. Och samma funktion H är också en homomorfism från 0,1 till 0,2. Och om man tänker sig en allmän struktur som en typklass med några binära, unära och nullära operatorer, så blir det alltid någon sån här, alltså en kombination av att den funktionen som är homomorfisk från den klassen till den klassen ska vara en homomorfisk för de binära operatorerna med H2, för unära med H1 och för nullära då med H0. Så man kan liksom bygga upp den egenskap man vill ha hos en funktion genom att kombinera dessa tre homomorfismer. Ja. Om det skulle finnas ternära operatorer, alltså med tre argument, då skulle man behöva ha en version som ni kan tänka er själva och skriva upp homomorfism 3. Och det enda som ändras är antalet argument till operatorerna, medan homomorfismen i sig är bara en funktion på ett vanligt sätt från den ena världen till den andra världen. Som sagt, så här har jag sett många, många exempel på, och det kommer inte att sluta här. Men det exempel som vi inte hann med förra veckan och det jag ville ta nu, och det är de här två exemplen. Så det första fallet är alltså en omvänd funktionsapplikation. Så funktionen apply c f är lika med f av c. Det är en väldigt kort och enkel funktionsdefinition. Och det jag hävdar här är att vi har en homomorfism från apply c, alltså funktionen när man applicerat den på ett argument, så den fortfarande är hungrig på en funktion. Det är en homomorfism från, om du säger addition på funktioner till addition på de underliggande värdena. Så att om jag, ja, och det det här säger, om jag vill expandera ut det bara för att känna igen det då, så säger den då för alla x, vi kan säga för alla f och g, så ska apply c av f plus g och samma som apply c f plus apply c g. Alltså den här funktionen apply c har knuffats in från att vara applicerat på resultatet av additionen till att appliceras på f och g separat, och sen kombineras resultaten med plus här. Så varför skriver jag plus på ring? Jag hade bara för att hålla isär här att den här apply c, vi behöver skriva upp dess typ. Den går alltså från funktioner från b till a
till bara A. Så att jag, liksom, jag glömmer bort det mesta av funktionen genom att bara bry mig om funktionens värde i en enda konstant C. Å andra sidan, den här egenskapen H2 apply C gäller för alla C. Så att för alla C så gäller det att apply C är homomorfism. Och det intressanta här är att det här gäller för alla C med samma operator här. Så att jag kan alltså komma från addition på funktioner till addition på resultatvärdena utan att veta någonting om vilken konstant, vilken plats som jag bryr mig om. Så jag har liksom funktioner, jag pussar ihop dem och så vidare. Och sen efteråt så säger jag, ja men faktum är att jag nog bara är intresserad av funktionsvärdet i 0 till exempel, eller funktionsvärdet i 17. Och alla egenskaperna hos funktionerna förs över och gäller även om man tittar på kartorna. Nu ska jag säga alla egenskaper, men det finns egenskaper hos funktioner som inte förs. Men funktionsapplikation fungerar bra här. Och det intressanta är att även derivator är lokala. Så det är det som är det andra exemplet, apply FD där. Där tänkte jag skriva lite programkod istället. Och som motivation här då är att assignment 2, lab 2, är något ja, snarlik. Det är i alla fall en del av det som handlar om detta. Så, apply LHS. Nu ska jag försöka att inte så där långt ska vi nöja oss. Så först bara kontexten. Jag importerar det som vi har pratat om förut, den här datatypen för syntaxträd för uttryck som jag kan kort visa också. Det kan vara bra att veta att i det här repot så finns datatypen funexp. Alltså addition, multiplikation, division, negate och så vidare på funktioner, syntaxträd. Funnuminst, kanske vi kan till och med visa den samtidigt. Får vi se. Det är de här att man kan addera, subtrahera och multiplicera med funktioner. Så det är lite grann motsatsen till det jag gjorde där. Apply att ta sig tillbaka från funktioner till vanliga värden. Och det här är hur man lyfter operationerna till funktioner. Om ni minns där så är det ta ett x och applicera funktionen varsin och använda den underliggande operatorn. Så det är alltså den punktvis definitionen. Så i den kontexten att vi kan applicera, vi kan räkna med numklassen både med funktioner syntaktiskt och funktioner semantiskt, så vill jag definiera några praktiska förkortade definitioner här. Så jag definierar två datatyper, en som jag kallar för FD, för function plus derivative, funktion och derivata. Så det är tänkt att en FD ska hålla en funktion och funktionens derivata, och man ska kunna arbeta med dem som ett par. Så att jag ska kunna addera dem, multiplicera dem, ta sinus, cosinus och liknande saker på det paret. Bi som binär, en datatyp som egentligen bara är ett par, men även här är det tänkt att vara ett, vad ska vi kanske kalla det för, om det där var function och derivative, så här kanske då place plus speed. Alltså någon, man kan tänka sig att det beskriver en partikel var den är och hur den, vilken hastighet den rör sig med. Så 1,0 skulle vara att den finns i punkt 1 men den står still. 1,1 så är den punkt 1 på samma ställe men den rör sig med hastighet 1. Och det är ju, det finns en nära relation mellan dessa, och det är den här funktionen som jag nu tagit. Det är ungefär samma som apply, men jag har lyft den till att arbeta på par. Så vad gör den? Jo, den tar en konstant C, en punkt någonstans på x-axeln säger vi. Och så tar den två funktioner, f och f' av de här typerna, a till a. Och sen applicerar den både f och f' på samma punkt C. Så att om jag har en funktion och funktionens derivata, och sen så vill jag räkna ut
punkten som funktionen ger mig och hastigheten som funktionen ger mig. Och då är frågan, ja just det som står här. Kan jag definiera multiplikation på funktionerna och på paren utan funktioner så att det här gäller? Så det är ungefär samma som stod där. Apply C ska vara en homomorfism från multiplikation till multiplikation. Jag vill ha definitionerna i de här, med de här typerna. Då. Och nu ska vi se. Jag får nog göra så att jag gör... Jag har en massa lösningar längre ner, men jag tror att om jag gör encode här så... Ja, okej, vi får göra så. Jag vill liksom inte råka använda samma namn som jag redan hade där, så kan jag plocka in saker sen. Men först är det alltid bra att ha några exempel. Så vi kan ta en exempelfunktion E1 som är av typen FD av... Ja, vi brukar säga real här, och så säger jag någonstans att real är faktiskt double i praktiken. Så E1 är FD av lambda x till x plus 1, ja, vi kan säga x minus 1 i kvadrat. Och om jag skriver den funktionen som första komponenten, om jag ska upphålla den här invarianten att jag vill ha en funktion och dess derivata, vad måste jag då skriva här? Det vill säga, vad är derivatan av x minus 1 i kvadrat? Ja. 2 gånger x minus 1. Mm-hmm. Precis. 2an ramlar ner och blir framför och x minus 1 får potens 1 mindre. Okej, nu har jag ett par här. Då kan vi ju... biggest occurrence of real. Ah, real är redan definierat i någon av de här filerna jag importerar, så det behöver jag inte ha med. Så. Bara för att se att saker och ting fungerar som det ska. E1 i sig är inte så lätt att skriva ut. Den innehåller ett par av funktioner. Men jag kan ju göra apply i punkt 0 till exempel av E1. Och då får jag ett par. Då får vi försöka tänka efter, är det här rätt resultat? Det den säger är att värdet är 1 och derivatan är minus 2. Så x minus 1 i kvadrat. Det var bra att ha den bilden. Så om x är 1 så är x minus 1 0. Om den är 0 så är x minus 1 minus 1 i kvadrat blir plus 1. Så det är en punkt här. Och dess derivata här är, ja, den lutar neråt i alla fall. Och den blir minus 2. Det här är... Ja, vi skulle kunna rita in derivatan också. Derivatan är i alla fall 0 här. Den är plus 2 där. Och så går den vidare neråt. Den blir minus 2 här i alla fall, kan vi konstatera just av våra funktionsberäkningar. Men då vet ni i alla fall vad apply FD gör. Den tar ett par som ska vara en funktion och dess derivata, och den beräknar båda två i den punkten. Man kan säga att det är en vektor av funktioner till en vektor av värden. Okej, då har vi ett exempel. Nu är det frågan då, första frågan är, vad har de här för typer? Mull FD och mull BI. Någon som har något förslag? Vilka typer måste de ha för att den här H2 alltså det logiska predikatet här, för att det ska vara ett korrekt logiskt predikat, så är det vissa krav på typerna.
ändringsförslag? FT till FT. FT, precis. Och den har ett litet typargument, den här FT. Den är parametriserad över vilken underliggande typ det finns. Så ungefär så. Och nästa någonting snarlikt. Oj. Men med FD bytt mot bi. Okej, okay, får vi se vart vi kommer här. Mull FD, mull bi. Så eftersom den tar en FD in, nu kanske man inte är jättevan vid syntaxen här, men den här har alltså new type, ungefär samma som data. Den skapar en ny datatyp, den har en enda konstruerare, det finns bara ett alternativ. Så det här, de två värdena som kommer in här är definitivt en mull f f prim och eller fd av fd prim och fd av g g prim. Och i det här fallet så är det bi, säg x och x prim till exempel, och bi av y och y prim. Find här så att den kan läsa in den, men här kan vi börja skriva någonting. Faktum är att den här måste vara bi här borta också. Ja, och vi vet också att det här måste vara ett par. Så att det mesta av strukturen så här långt kommer av rena typhänsyn. Vi har inget så mycket val. Och sen, det här var ju typ i slutet på förra föreläsningen, så kom vi fram till att om vi vill beräkna om vi vill kombinera två funktioner f och g till en produkt, så är det f gånger g. Och här använder vi num-instansen för funktioner. Och vill vi kombinera och räkna ut derivatan av produkten, då var det f g prim plus f prim g. Så om vi vet så långt, så mycket så här långt, vi kan läsa in det och se om jag har gjort något fel. Just det, den klagar på num a. Eftersom jag använder multiplikation här nere, så betyder det att jag kräver att det här a som finns inuti min fd, att det måste också ha en num-instans någonstans i botten. Så att den här typen måste begränsas en aning. Den är bara fda till fda till fda ifall a ingår i num-klassen. Och det kommer rimligen att behövas här också. Okej, nu klagar den inte. Nu, så jag vill komma till ett läge när jag kan göra någonting i stil med E1 fast använda par. Så att jag kommer att behöva, om jag vill kunna implementera det exemplet, upphöjt till 2 här, det är multiplikation med sig själv. Men minus 1, för det så behöver jag negation och konstanter. Så att låt oss låta mullbi vara kvar ett tag och sen se vad vi kan fylla i. Negate fd och from integer fd. Så negate fd, det är en unär operator då, så den ska uppfylla motsvarande egenskap fast med h1. Så att vi vill att den ska ta en FDA bara till en FDA. Och samma sak här som förut. Valet på vänsterhandsidan är inte så mycket. Det måste vara en FD-konstruerare, det måste vara en funktion och någon slags derivata. Och det måste bli ett FD här borta med ett par. Men här så kan man då försöka fylla i. Vad ska vi göra med F-komponenten och vad ska vi göra med F'-komponenten om vi vill använda operatorn negate. Så negate är alltså unärt minus. Vad ska vi göra med f? Negate verkar bra. Vad ska vi göra med f prim? Vad är derivatan av minus f?
Ja. Negate igen. Negate f'. Ups. Så det är negate men på den andra komponenten. Så vi kan använda den här underliggande negate som då kommer från numklassen någonstans. Två gånger. Dels för, och det är för att derivata är linjärt, så vi behöver inte göra något mer. Här var det lite mer komplicerat, vi behövde blanda ihop de två olika komponenterna, men här är det rakt över negate. Och sen låt oss fylla i from integer också. Så för varje num a så tar vi en konstant av typen a till en fd av a, och from integer fd av den här konstanten är en fd av. Ja, då är frågan. Vi behöver tillverka en funktion och vi behöver tillverka en derivata. Och semantiken här ska vara konstant c. Funktionen kan vara const c. Och derivatan av den funktionen kan vara konst 0. Låt oss se om jag fick typen att bli rätt här. Den klagar inte i alla fall. Nu har jag alltså mull, jag har negate och jag har from integer. Och nu kan jag kombinera de här till en, i alla fall en halv num-instans. Så om jag vill säga num fda. Fast det är inte riktigt bara num fda, men jag kan fylla på det sen. Då kan jag säga att plus, ja, sorry, plus har jag faktiskt inte definierat. Gånger är mull fd. Negate är lika med negate fd och from integer, oops, lika med from integer fd. Så nu har jag fyllt på vissa av delarna i den här i alla fall. Couldn't match type a with integer. Okej, vad klagade den på nu? Ja. Faktum är att jag utnyttjar, oj, hela tiden att den underliggande typen också är i numklassen. Nej, det var något mer också. Får vi se. Integer fd, a fd. Ah, sorry. From integer borde rimligen gå från integer. Så. Nu borde det fungera. Fast inte riktigt. Ah, okej. Okay. Ja, det här är faktiskt nyttigt. Så jag sa att vi behöver en konstant funktion som alltid returnerar c. Men c här är en integer. Och vi förväntar oss att det ska bli av typen a. Så vi måste faktiskt göra const av from integer av c. Så jag gör först om c till en, ja, från en heltal till exempel till en real. Och sen skapa en konstant funktion från den. Nu slutar den klaga. Nu kan vi testa då och se vad som händer om vi skriver ja just det, vi har exemplet redan, e1. Just det, så vi har ett exempel här, men det här exemplet är nu specifikt ja, vi kan ju för sig, vi kan prova att skriva exemplet utan att använda den här specifika typen. Så vi säger e2 istället. Så vi vill att det ska bli samma sak, men vi vill kunna skriva den lite enklare. Jag försöker först bara skriva ett uttryck som ser någorlunda rätt ut, nämligen det här uttrycket. Då får vi se vad den tycker. Så vad har E2 för typ nu då? Okej, så E2 har tydligen typen num a, a till a. Så det här är på något sätt den första komponenten i den här. Men det intressanta är att eftersom vi har nu gjort fd till en instans av den här typklassen num, så betyder det att vi kan hävda helt bestämt att e2 har typen fd real till exempel. Nej, det kan jag inte. Varför inte då? Ja, jag har inte laddat in den igen tror jag. Ja. Okej, nu ska vi se. E2 tar ett argument x här. Okej, så det är en, vi kan säga till exempel att det är en funktion då från real till fd real om vi vill. Ja.
den håller med. Det är lite tråkigt kanske. Vi kan applicera den på någonting som har rätt typ. FD av... Ja, vi gör så här. Vi definierar identitetsfunktionen. Det är enklare att börja där. Id FD. Jag vill ha en FD real. Vad borde jag skriva för att få en identitetsfunktion här? Vad är första komponenten och andra komponenten i identitetsfunktionen? Id och 1. Låt se. Ja, den klagar hela tiden på att jag har för få definitioner i min num-instans, men annars så verkar den nöjd. Vi kan se här apply fd i punkt 3 av id fd 3 och 1. Ja, det verkar vettigt. Notera att id är en funktion, 1 här blir en funktion av from integer. Så 1 här verkligen betyder const 1. Så det är lite smidigt att man kan skriva det så. Nu kan vi se då, vad händer om jag... Nu har jag fått ett värde här som är definitivt av typen FD. Här är någonting som är lite generellt. Men jag kan applicera E2 på id FD. Ja, okej. Okay. Jag har fått en FD då. För att veta vad den här gör. Vi kanske ska ge den ett namn. Vi säger test här. Test 2 kanske. Säg att vi vill använda den här funktionen F. Som är E2 av id fd. Egentligen jag kanske kallar den för fd eller något sånt. För det är både en... Det är liksom... Det är inte bara en funktion utan det är verkligen ett par. Så den vill jag ha och så vill jag testa någonting. Säg... Map. Vi vill applicera den på olika värden för att testa. Kanske minus 1 till 2. Så från... Vi vill använda apply fd, det är liksom vårt sätt att testa sådana här funktioner. Med den konstanten på min fd på värdena minus 1 till 2. Test 2. Okej, okay, den klagar. No instance to the default method for class operation plus. Ah, vi behöver åtminstone en operation till då. Plus lika med add fd. Låt oss snabbt fylla på en add. Oops. Så på högerledet för addition så är det bara en enklare fall. Vi adderar funktionerna, vi adderar derivatorna. Okej, låt oss nu då prova igen. Test 2. Okej, låt oss se. Vad har vi fått ut här? Den säger att värdet är 4, derivatan är minus 4. Och sen är värdet 1, derivatan minus 1. Värdet 0, derivatan 0. Värdet 1, derivatan 2. Håller vi med om detta nu då? Så det här var alltså i minus 1 så var värdet... Vi ser, var ligger vi någonstans? 1, 2, 3, 4 någonstans här uppe. Och så har vi derivatan minus 4 verkar ungefär rimligt hur mycket neråt vi är. Sen hade vi värdet 1 och derivatan minus 2. Och sen är det 0, 0. Och sen har vi 1 och 2. Ja, det ser ut bara rimligt. Så att, vad är det vi har kommit fram till? Jo, vi har implementerat addition, multiplikation, ja, unärt minus då från integer för par av funktioner och dess derivata. Vi har skrivit ett helt generiskt uttryck E2 som ser ut som att vi inte har någonting om derivator att göra. Vi har inte implementerat några deriveringsregler i det här uttrycket. Jag menar här uppe, E1, så verkligen skrev vi själva in, vi räknade ut derivatan för hand. Så ja. Men här står det ingenting sånt, här står det bara funktionens definition. Men ändå, genom att vi använder instanserna för add och mull och så vidare forma paren, så får vi tydligen i praktiken ut funktionen och dess derivata.
Det brukar kallas för automatic differentiation. Så att om man arbetar med machine learning och olika sådana här optimeringsgrejer, så är det väldigt mycket algoritmer för automatic differentiation. För man vill beräkna rätt parametrar för ett stort nätverk av som ska lära sig någonting, och då vill man veta åt vilket håll man ska gå, så man vill hitta ut derivatorna. Så då blir det en funktion och dess derivata och kanske flera derivater också i olika riktningar. Men nyckeln här är egentligen att jag kan definiera ett uttryck som är helt generellt för vilken numklassinstans som helst, som ser ut som ett vanligt funktionsdefinition, och från den så kan jag automatiskt få ut det här uttrycket som jag inte ens har behövt skriva ut dem. Och det är ungefär samma sak som pågår i assignment 2, fast för tripplar, att man tar både funktionsvärdet, derivatan och accelerationen, så punkt, dess hastighet och dess acceleration. Okej, bara för att illustrera det här med homomorfismen. Det jag sagt förut är att om vi vet en operation på vänstersidan här, så kan vi ofta räkna ut vad operationen måste vara på högersidan genom att veta att någonting är homomorfism. Så i det här fallet så borde vi kunna göra inte bara en numinstans för FD, vi borde också kunna göra en numinstans för bi. Så vi kan göra i alla fall ett av fallen för den definitionen innan paus. Så det jag vill göra är alltså, en bit ner här, något väldigt snarlikt detta, fast med bi, det som jag precis började med här. Så istället för num fd så ska det stå num bi. Och då överallt där det står fd så ska det stå bi istället. Sådär. Så jag vill alltså definiera operationer på bara par av värden, inte par av funktioner. Där i någon mening det första värdet är ett punkt och den andra är en hastighet som den punkten har. Så jag har liksom glömt bort funktionerna, men fortfarande interpretationen är tänkt att det ska vara någon slags derivata i andra komponenten. Och det jag vet som specifikation här, spec, det är just det här. Jag vill att mullbi ska uppfylla den här ramen. Att apply FTC ska gälla som en homomorfism från mull FT till mullbi. Och vill jag att den ska uppfyllas så finns inte så mycket val. Då tvingas jag definiera bi på ett visst sätt. Så vi kan ju testa och skriva, expandera ut den här H2 här. Kan göra det utanför så slipper jag så. Så den här är alltså för alla funktioner f och g. Eller nej, inte riktigt så. För alla par, vad kan vi kalla den? Vi kan lika gärna, vi kan säga FD1 och FD2, så ska apply FDC på FD, nej, sorry, mull FD av FD1 och FD2 var samma som mull bi av. Och sen den här apply ska knuffas in och appliceras två gånger. Precis, fick plats. Det var ju tur. Så det här är liksom en egenskap som jag ska försöka få att gälla. Men den här kan vi förenkla. Vi vet redan vad mull FD gör. Så att, vi kan göra så här. Som steg ett. Expandera FD1 och FD2. Och vad menar jag med expandera? Jag menar utnyttja typinformationen vi har. Så FD1 vet vi måste vara FD av F och F' för något namn F och F', och det här måste vara lika med FD G G', för något G och G'. Så att om vi börjar med högerledet kan vi se att den här är lika med
Och så kan vi klistra in de här uttrycken. Det jag försöker illustrera här är att det kommer inte behöva särskilt mycket uppfinningsrikedom, utan vi har liksom en specifikation som kräver saker av oss. Så här är bara expandera eller substituera eller något sånt liknande. FT1, FT2. Så sen har vi definitionen av apply FT. Den har vi här uppe. Så att vi kommer att få fortfarande mull bi, och sen kommer vi stå bi av detta och bi av g och g prim. Jag har bara expanderat definitionen då. Och sen är det frågan, vad ska mull bi göra för att sen ska vi se to do. Men vi vill i slutänden så vill vi komma till vänsterledet här. Vi vill komma till den här. Så vi kan börja från andra hållet och försöka beräkna på samma sätt. Här kan vi också expandera. Vi får F, D, F, F prim. GG prim. Vi har definitionen av mull FD. Så vi kan applicera definitionen av mull FD. Så den ger i sin tur en FD, men det är F gånger G. Nu ska vi se om vi har mull FD så vi ser den. Där är den. F gånger G är första komponenten, sen är det FG prim plus F prim gånger G. Och sen har vi definitionen även här då. Definitionen av apply FD. Så gör att det kommer att bli en bi av den här funktionen. Nu ska se att vi kan se apply FD igen. Längst upp där. Så första funktionen är applicerat på C. Och sen den andra funktionen, detta, applicerat på samma C. Så notera att multiplikationen här är mellan funktioner. Och det här är addition och multiplikation av funktioner. Så att jag kan... Vi kan expandera de definitionerna. Definitionen av gånger och plus för funktioner. Så det är fortfarande... Den definitionen är ju den här punktvis multiplikationen. Så det är f av c gånger g av c. Och överallt här får vi en massa f av c... G prim av C, F prim av C gånger G av C. Så nu börjar vi närma oss någonting som vi kan använda som definition här. Så vi har ett steg kvar i våran förenkling. Vi vill att de här två uttrycken ska vara lika. Och vi behöver då, klockan är 2. En minut till. Vi kan notera att om vi bara hittar på namn här, nya namn, x är lika med f av c, x prim är lika med f prim av c, y är lika med g av c, y prim är lika med g prim av c. Och så skriver vi ut samma sak igen, så har vi alltså x, x prim, y, y-prim, komma som försvann. Och även här använder vi samma namngivning. Då får vi x gånger y, x, y-prim. Ja, min
mobil påminner mig om att det är dags att sluta. Vid det här laget så är det inte så mycket att göra egentligen. Vi har ett krav att den här måste vara lika med den ifall vårat likhetsbevis ska gå ihop, ifall alla de här stegen ska gå ihop. Så det som är kvar här, definiera mull bi. Det här råkar faktiskt vara på den formen att vi kan använda det som en funktionsdefinition. Som jag nu splittar här och går ner en liten bit, eller upp faktiskt en bit till min code-sektion. Så om vi kollar vad jag har fått, så säger den här att allting är okej ifall vi bara kan få det här lagen att gälla. Men då behöver vi bara ta bort undefined och skriva den som vår definition. Så eftersom vi nu är redan en minut över rast, så kan ni fundera på detta över rasten, så fortsätter vi sen. Okej, tack så fortsatt. Bara en liten administrativ sak att komma ihåg, att för lab 2 så har jag alltså delat in gänget i grupper, och det är en bra idé att lokalisera varandra och sätta igång att göra saker, eftersom det idag är precis 14 dagar till deadline. Och det är förnamnsordning som gällde i den här. Det var ingen som kontaktade mig och bytte grupp förra veckan, så nu är det de här grupperna som gäller. Och se till att boka tid så att ni kan göra någonting tillsammans också. För det är ju det här lärmålet om att kommunicera och diskutera, det är ju en del av kursen. Jag bara vill visa igen var vi hade hamnat förra gången. Jag hade ett långt bevis här. Och vi behöver inte titta på alla detaljerna igen. Jag vill bara peka på strukturen. Det jag gjorde var att jag började uppifrån ena änden och försökte förenkla den ena sidan av ekvationen. Och jag började nerifrån med den andra och försökte förenkla. Och sen i slutändan så hade jag liksom ett gap kvar någonstans här. Och det jag gjorde två saker för att täcka gapet. Det ena var att jag tyckte att det stod FC och det stod en massa krafts här som var onödigt komplicerat. Så jag bytte plats. Jag bara hittade på ett namn X för FC som är förkortning. För att jag såg att här nere så stod det också FC fast på flera ställen. Så att för att slippa... för att kunna se liksom detaljerna bättre, så bytte jag plats för att få så mycket som möjligt att bli enkla uttryck. Och då kom jag till ett enda steg kvar. I ena fallet så är det ett bi-uttryck med diverse variabler. I det andra fallet så är det en anrop av mullbi med två uttryck som bara har variabler i. Och det som är kvar då är faktiskt fungerar att göra som en funktionsdefinition. Jag kan definiera den här att vara lika med det. Och det var inte självklart att jag skulle kunna komma till ett sånt ställe. Det hade kunnat vara så att jag kommer hit och det ska vara likhet, men det kan inte bli likhet. Vi hade ju något exempel förra veckan där när vi försökte räkna ut eval prim på det här sättet. Och så i slutändan kommer vi till ett fall där det bara går inte. Det är inte sant att man kan skriva den som att det här är en homomorfism. Men i det här fallet så är det en homomorfism ifall vi kan göra den här definitionen, och vi kan. Så då har vi löst det. Det finns ju nog två olika fall. Båda de exemplen finns med i A2. I ena fallet bevisa att någonting inte är en homomorfism. Andra fallet att definiera att någonting blir en homomorfism. Men det är fallet med tripplar då. Så istället för bi är det tri och sådana saker. Men det är många saker som är snarlikt det vi har gjort här. Och sen också frågan var, när man pratar om homomorfism och inte skriver liksom att det ska vara H2 eller H0 eller liknande, de var en homomorfism från en struktur till en annan, då brukar man ofta tänka sig att det är en homomorfism för alla underdelar, alla operatorerna i den signaturen. Så för är det en datatyp så är det liksom både för add och för mull och för liksom, ja, x och så vidare. Alla de ska vara homomorfismer med samma funktion. Så att för att bevisa att någonting är det, så måste man bevisa flera saker. Och tvärtom, ska man bevisa att det inte är en homomorfism här, om vi vill negera, säga något monoid-homomorfism, så räcker det ju att antingen den är falsk eller den är falsk. Alltså icke H2 eller icke H0 och så vidare. Och H2 i sin tur, om vi vill negera den, det är ju
all kvantifiering, så att icke för alla f och g betyder att det existerar något f och något g, så att den här inte är lika. Så att man kan öva sig på saker från vecka 2 för att göra dem bevisen. Okej, nu är vi tillbaka till toppstrukturen. Vi har gjort det som var kvar från förra veckan och då är det polynom. Nu är det här Latèche i Emacs, men det här är en liten snutt från en mattebok som säger ungefär att polynom är saker där man kan skriva, man har ett antal koefficienter och man har ett potenser, heltalspotenser av x. Och vi kommer att gräva lite mer i detaljerna av detta. För att göra det så behöver jag lite plats. Så först och främst, här så står det P is a polynomial function. Så vad kan vi kalla det för? Polyfun. Så det är något slags predikat som en egenskap hos ett f. Om vi nu försöker skriva ut det här lite mer logiskt. Så när är en funktion f ett polyfun? Ja, första saken som jag brukar tycka om när det är så här fall, det är för att kolla vilken typ saker och ting har. Så låt oss säga att f här ska ha typen real till real, bara för att vara konkreta. Så när är en funktion f från R till R en polynom? En polynomfunktion? Jo, om det existerar vad kallar de det? A0, ja. A0 till AN, som alla då är reella tal, så att för alla x, nu skriver jag f här istället för stora p, men den olikheten, så f av x ska vara lika med summan i är 0 till n a i x. Så då kan man ju fråga sig då, är en viss funktion ett polynom eller en polynomfunktion eller inte? Uppfyller den här egenskapen? Och det är ju lite tråkigt om man ger syntaxen på funktionen. Då är det oftast ganska lätt att se syntaktiskt att det är ett polynom. Men det är intressant med den definitionen att den är semantiskt given. Den bara talar om vad funktionen ska vara lika med på vissa x eller alla x. Det säger inte liksom att det ska stå skrivet med ett plustecken och du ska ha de här potenserna och sådana saker. Utan det, informationen här är hur den beter sig. Vi tittar liksom bara på funktionens beteende. Så att frågan är om man kan beskriva något f utan att skriva dess syntax. Eller i alla fall utan att skriva det så att det direkt syns som ett polynom. Och det är tråkigt om det ser ut som ett polynom direkt. Någon detalj som jag skippade där. And if n is greater than 0, then an is, det var ett annat krav här också. N greater than 0 implies an inte greater than 0. Men låt oss ta en definition av f som är lite intressant. Låt oss ta ett exempel. Vi kallar den för n är definierat som, ska vi se här, cosinus av n gånger arccosinus av x. Är detta en polynomfunktion? Så vi kan fråga oss då, polyfun av 21n. Det är ju lite diffus från början då, liksom för vilket n då? Så vi kan väl börja, för det brukar alltid vara enklare att testa med 0. Så låt oss börja med n, vi kan med 0. Så
Vi provar fallet n lika med 0. Då är det alltså funktionen 0 av x är lika med cosinus av 0 gånger arccosinus av x. Hur mycket blir det? Kan vi förenkla uttrycket något? Det blir 1. Ja, 0 gånger a-cos i alla fall 0, vilket är 1. Okej, okay, då är frågan, uppfyller den definitionen på polynomfunktion? Existerar det a0 till an? Jag kan säga också strikt sett så är det här lite odefinierat. Vi borde också ha en existerar det n så att det existerar a0 till an. Det n är ett positivt, eller det är i alla fall noll eller uppåt helt tal. Så är 0 en polynomfunktion? Hur kan man liksom säga ja eller nej på den? Alltså det man bör göra är då att säga att det finns något visst n, det finns vissa konstanter och som bevisar att den egenskapen gäller. Jag tror att det bör vara en polygonfunktion eftersom den är bara konstant lika med 1. Så det går väldigt väl att approximera med ett polygon i alla fall. Så har någon något förslag på vad detta n och dessa konstanter bör vara? Bör finnas någon som har ett förslag. Avvaktar en annan. Ja. 0 och 1. Ja, alltså n är 0 och a0 är lika med 1. Ja, då kan vi kolla då. För alla x så ska f av x vara lika med summan från 0 till 0 av 1 gånger, ja, av 1. Så att det blir alltid 1. Så att, ja, det stämmer. 0 är tydligen ett polynom. Det är ju bra. Visst vågat helt bundet. Vad tror vi på n lika med 1? Så nu är lite olyckligt att använda samma n här. Vi kan skriva istället. Så tar vi m är lika med 0. Då tar vi nu m är lika med 1. Då har vi alltså att 21 av x är lika med cosinus av 1 gånger arccos av x. Hur kan det förenklas? För cosinus, arcos är inversion av cosinus, så att cos av arcos blir x, om vi tar rätt intervall då. Jag menar, arcos är inte alltid definierat. Men för vettiga argument här så blir det här funktionen, alltså 1 blir lika med identitetsfunktionen. Är det en polynomfunktion? Så första fallet var det ja. Och beviset, liksom, konkreta beviset här var n lika med 0 och n lika med 1. Och här är frågan då, kan vi hitta något n och något a0 upp till an som visar att det här också är en polynomfunktion? Ja. N är lika med 1, a0 lika med 0 och a1 lika med 1. Ja. Så att nu finns det två olika saker som vi är på väg att lära oss här. Den ena är någonting om den här konstiga funktionen och den andra om liksom hur man kan använda en sån här egenskap som polyfunktion.
Om vi börjar med hur man kan använda egenskapen hos polyfun. Så kör vi köp sen. När jag pratar om att använda så menar jag att vi har pratat mycket i den här kursen om distinktionen mellan semantik och syntax. Så vi har den här bilden att vi har en syntax och så har vi en semantik och så har vi en funktion eval som tar oss däremellan och som vi också har lärt oss då är en homomorfism. Så frågan är, vad är det för syntax? Så jag kan säga direkt att i det här fallet så är det här polynomfunktionen då. Liksom polyfun bor liksom här nere. Men vad är det som är syntaxen? Vad är det som vi kan beskriva en polynomfunktion med hjälp av? Och det kan man nästan läsa ut från den här logiken som står där. För om vi vill bevisa att en viss funktion f uppfyller polyfun, predikatet, så måste vi ge ett n och A0 upp till AN. Vi måste alltså ge en, något förenklat man säger, en lista på koefficienter. Och sen ett bevis att de uppfyller regeln. Så att syntaxen här kan man faktiskt använda en lista av R. Och nu är det så att en lista av R skulle kunna betyda lite allt möjligt. Precis som vi tittat förut på att par kan betyda olika saker. Om det är komplexa tal eller en funktion och dess derivata eller sådana saker. Och här måste vi också definiera vad menar vi med att syntaxen är en lista där. För att uppenbarligen är syntaxen i den meningen att det man skriver i matteboken som ett polynom är ju inte bara en lista av koefficienterna. Normalt sett skriver man x upp till 3 plus 2x plus 5 eller något liknande. Så det är inte den syntaxen jag vet efter. Den syntaxen är meningen the essential information content. Alltså den information som jag egentligen behöver lagra för att kunna arbeta med polynom är en lista av koefficienter. Okej, men vilken ordning de här koefficienterna ska ligga i listan? Det är ju inte uppenbart. Så därför behöver vi också definiera eval. Så då är frågan, vad borde, alltså nu har vi vissa val här då. Men vi vill definiera en eval så att en lista av koefficienter blir en funktion som uppfyller de här egenskaperna. Så vad kan man tänka sig ge för mening åt den tomma listan? Om det ska representera någon slags polynom. Ja? Nollfunktion. Ja, precis. Så funktionen som alltid returnerar noll. Inga koefficienter alls är samma sak som att alla koefficienter är noll. Och då blir värdet ut alltid noll oberoende vilket x man kommer in. Notera att jag har skrivit eval från en lista här till semantiken. Och semantiken är alltså, ja, typen på den är bara en funktion från R till R. Dessutom så typer jag att egenskapen polyfon ska uppfyllas. Men det är alltså en funktion från R till R här på högerskivan. Okej, annars då. Om vi inte har en tom lista utan vi har en lista som har en värde först och lite mer sen. Finns det något? Och sen ja, högerledet ska vara en funktion som sagt. Så jag börjar skriva funktionsuttrycket. Vad tycker ni vi skulle kunna föreslå för evaluering av en lista av koefficienter på det här sättet? Här skulle det kunna finnas många olika val. Det finns ett val som är lite enklare än andra. Och det är att bestämma sig för att, precis som där uppe, A0, det som man får fag i först, är den konstanta termen. Så då vet vi i alla fall att det här är åtminstone A0 plus någonting. Och vill man veta vad det ska vara plus? Ja, om vi säger att det här är den första termen. Nu skriver jag A0 av misstag här. Jag kan göra sådär för dig. A0. Så. Om det här är den konstanta termen så betyder det att alla andra koefficienter har minst ett x framför sig. Kan
kan ta ett exempel polynom här, att vi har polynomet 3 plus 2x plus x uppe till 3. Så förutom trean så är det, kan man bryta ut ett x överallt annars. Så att det här är ju lika med då 3 plus x gånger 2 plus x kvadrat. Och här har vi också ett polynom. Och det gäller alltid. Om du har ett polynom så kan du alltid ta bort den konstanta termen och sen bryta ut x från den andra resten. Och är inte termen konstant så måste det finnas minst ett x som du kan bryta ut. Och inte nog med det. Om du bryter ut x så kommer alla koefficienter här att vara koefficienter som fanns med här förut. Alltså 2, 1. Alltså de är kvar där. Men de har flyttats i ett steg. Och vad menar jag med flyttats i ett steg? Jo, här har vi 2 som är koefficienten från början för x upp till 1. Och här har vi 1 som är koefficienten för x upp till 3 från början. Men nu är det koefficienten framför x upp till 0. Och det här är koefficienten framför x upp till 2 för att jag har brutit ut ett x. Jag har subtraherat ett överallt. Men jag kan skriva x gånger eval as x. För eval av as beräknar polynomet bestående av alla koefficienter som inte är den första. Och då har jag, eftersom jag har på något sätt flyttat ner listan ett steg från att vara svansen här till att vara hela listan här, så har jag gjort den här minskningen av koefficienterna implicit. Så varje, alla värden i den listan har på något sätt flyttat ett steg framåt och därför fått en annan interpretation som har betyder plötsligt någonting annat. Men jag kan använda samma rekursiva funktion eval för att göra den beräkningen. Så vad jag gör alltså är att jag tar ett x, jag tar den första koefficienten, jag plussar på x gånger och så ett rekursivt anrop. Och det är också då ett sätt att beräkna polynom som är faktiskt numeriskt stabilt normalt sett. Ja. Vad händer med det sista x:et där efter? Ja, det här är en funktion från här till här. Så den måste ha ett värde för att veta var den ska beräknas. Okay. Någonstans. Så att om man vill kan man skriva det så. Det är en sån här, liksom, en eval av någonting. Så det är en lambda x någonting. Och den vill då ha ett värde för att beräknas det. Så det ska vara x här. Du hade kunnat skriva parentes x plus 1 eller x kvadrat eller whatever. Då hade det blivit en annan interpretation av, kanske inte just polynom, men någon slags sekvens då. Men så den här tvåraders definitionen av eval i någon mening då definierar syntaxen för polynomfunktioner som varande lista av koefficienter där den lägsta ordningens koefficienten kommer först. Det här är a0 och sen så växer det bortåt. Det är inte den enda möjliga representationen av polynom. Man kan ju ganska lätt tänka sig att om vi vill representera polynomet 1 plus x upp till 1738 så kanske man inte nödvändigtvis skulle vilja ha den här representationen. För det skulle ju då vara lika med alltså lambda x till 1. Det skulle vara eval av listan 1, 0, väldigt många nollor och sen en etta. Så att beroende på ändamålet så kan det tänkas att man vill ha en annan representation. Men det är inte effektivitet i representationen vi pratar om just här. Och vi vet inte heller. Det är lite grann olikheten mellan vad heter det, glesa matriser och täta matriser i algebralatmet. Att ibland så vill man hantera att det finns mycket nollor och då kan man ha en bättre representation. Jag menar, vi kanske kan tänka att i det fallet en lista av par av ett R och ett N skulle vara effektivare. Men då är det en annan eval. Då är det en annan representation. Annan typ för syntaxen och en annan semantisk funktion. Så det här är bara som ett
exempel på att det inte är självklart vilken syntax man ska ha. Men det intressanta här, det är ett par saker då som är intressanta. En sak är det här att vi återkommer till det här med domänspecifikt språk. Och vad menar jag med domänspecifikt i det här fallet? Jo, vi har pratat om funktionsuttryck nu i flera veckor, känns det som. Jag har flera föreläsningar. Och det finns en delgrupp, ett delspråk inom funktionsuttryck som är väldigt vanligt förekommande i matematiken, och det är just polynom. Och det är ett litet språk i sig. Det är ett språk som beskrivas på olika sätt, och det här är kanske inte det vanligaste sättet. Men det jag hävdar här då, att syntaxen, den essentiella kontentan, liksom ett polynom, är en lista av koefficienter som talar om vilka, vad man ska multiplicera de här x-upphöjt-sakerna med. Men för att det här ska fungera bra, då måste vi också veta att vi kan uttrycka våra operationer direkt på listan av koefficienter. Vi vill inte behöva jobba bara med polynomen i en sån här svart låda meningen. Vi vill kunna beräkna addition här, multiplikation och så vidare, men bara listor av koefficienter. Så kan vi komma till lite senare. Men jag nämnde att det var två saker som man håller på att lära sig av det som var över tavlan. Det ena handlar om här, hur kan man extrahera en definition, i det här fallet en lista, från en sån här regel. Och den andra frågan, vad är den här funktionen Chebyshev N, CHN? Och är det ett polynomfunktion för andra N? Och det finns en övningsuppgift där man kan bevisa att det faktiskt för alla N så blir det här ett polynom. Och det är nyttigt att göra den övningen för att det illustrerar ett par till grejer. Men vi kan i alla fall skissa på nästa steg, steg nummer två. Nu antar jag att ni minns vad definitionen av polynomiell funktion är. Så kan vi ta 2 då. Alltså cosinus av 2 gånger a cos x. Då kanske man inte har trigonometrin färskt i bakhuvudet. Men är det någon som minns någonting om formen för dubbla vinkeln? Och det är i alla fall någon slags dubbelvinkel här. För grejen är att arkkosinus, alltså kosinus tar en vinkel och den räknar ut ett förhållande mellan sidor i en triangel. Alltså vi har en vinkel och så har vi motstående sidan är sinus och den här sidan är kosinus, något förenklat. Om vi har en 1 som sida här. Kosinus är den delat med den, sinus är den delat med den. Men arkkosinus då går åt motsatta hållet. Om man har förhållandet mellan sidorna så räknar den ut vinkeln. Så att om man inte vill liksom förvirra sig för mycket på arkkos här, så kan man tänka sig bara att det här är en vinkel. Så att liksom, vad är kosinus av 2v? Någon som minns någonting med kosinus och sinus och dubbla vinklar och sånt? En cosinus här. Så här har vi cosinus då med pi halva pi där 1 vidare. Har vi cosinus av dubbla vinkeln, då går den dubbelt så fort. Det betyder att här borta har den redan, ja, den går snabbare ner. Vi kan försöka göra, se om jag lyckas. Så, i pi ska den, i pi halva är den minus 1. I pi ska den vara samma som den andra, det är i 2 pi, det vill säga 1. Det är svårt att rita, men i alla fall. Den går dubbelt så fort här. Finns det någon annan funktion som går dubbelt så fort? Som har att göra med sinus och cosinus att göra?
Jag brukar komma ihåg det på det sättet att sin kvadrat och cos kvadrat, de liksom varierar dubbelt så fort. Vi har ännu fler färger här. Sin kvadrat, om vi vill roa oss med den. Alltså sinus går här, så sin kvadrat går, sin ska vara 1 där. Ja. Inte perfekta höjder kanske, men sin kvadrat och därmed också cos kvadrat är också funktioner som rör sig liksom dubbelt så snabbt upp och ner. Så en bra ansats är att gissa i alla fall att sin kvadrat eller cos kvadrat kan vara till nytta i ett uttryck för dubbla vinkeln. Om man antar att det gäller, så kan man någorlunda lätt hitta vilka koefficienter som behövs. Man kan ju se att den här sin kvadrat som jag ritade här, den ligger alltid mellan 0 och 1. Medan funktionen jag söker ska ligga mellan 1 och minus 1. Så dess amplitud måste dubbleras. Och så måste den förskjutas i höjdled. Det måste subtraheras 1. Så om jag skulle ta den här röda, förstora den med en faktor 2 och subtrahera med 1, då skulle jag få någonting som beter sig precis tvärtom mot den blåa kurvan. Den börjar på minus 1 och den går till plus 1. Om man den swappar den så får man rätt. Så att ett svar som man kan skriva här är, vad var jag sa nu, dubblera sin kvadrat och sen jag tror att jag har sagt 1 minus sin kvadrat, 1 minus 2 sin kvadrat. Någon däremot? Okej, vi vet relationen mellan sin kvadrat och cos kvadrat. Sin kvadrat plus cos kvadrat är alltid 1. Så att vi kan skriva det som 1 minus 2, 1 minus cos kvadrat. Det börjar bli lite trångt på tavlan. 1 minus 2, det är minus 1. Minus 2, det blir plus cos kvadrat, va? Är det så långt? Så nu är det så att vinkeln V här är precis den vinkeln som man får om man gör arkcosinus av x. Så cosinus av arkcosinus av x är x, ja? 2. Ja, 2, sorry. 2, precis. Så det sista steget här är att notera att vinkeln och cosinus tar ut varandra. Så vi får alltså minus 1 plus 2 x kvadrat. Om jag har gjort rätt på tavlan. I alla fall, det intressanta är att det börjar som något som definitivt inte ser ut som ett polynom. Och det slutar med någonting som blir ett polynom. Med hjälp av formen för summa av vinklar och sådana saker kan man visa det med hjälp av induktion i alla fallen också. Så att här har vi använt oss av andra regler. Vi har liksom steg för steg försökt förenkla uttrycket. Vi har kommit till ett uttryck som ser ut som ett polynom. Men även här, det man kan göra som sista steg och säga, okej, vad är den listan av koefficienter då som representerar, som är liksom bevis för att det här verkligen är en polynomfunktion. Någon som har ett förslag där? Vilka? Ja, det är precis det som jag suddade ut. Men den listan av koefficienter. Det här är alltså lika med eval av någon viss lista. Och x. Så vad är koefficienterna? Minus 1, 0 och 2. Konstant term, x-term som inte finns. Och så tvåan för x-kvadrat-term. Så att det konkreta, så att säga, beviset för att vi har det här är en polynomfunktion är att vi kan skriva den som minus 1, 0, 2. Som en sån lista. Okej, nu så
har jag 10 minuter att hinna göra lite grann kodning igen. Den här gången för att se om den här syntaxen kan vara till nytta någonstans. Jag tror jag faktiskt går tillbaka i samma fil här. Så, vi definierar nu en typ av polynom. Poly av A är en lista av A. Och så har vi en eval som var skärligen kort. Vi sa att eval, ja vi kan ge typen först. Från en lista av A till A till A. Nu generaliserar jag här en aning. Så från real så blir det till num. Så eval på tom lista hade vi redan på tavlan. Och ja, vi kan skriva det så här om man vill känna igen det som den förra. Eval av tom lista och visst x så är den alltid 0. Eval av a, as och ett visst x. Vi kan skjuta in så vi ser som hör ihop här. Då var det, ja just det, vi kallade den för a0 också bara för att känna igen oss. Så a0 plus, nej, ja, a0 plus eval as x. Nu är det möjligt att jag gjort något fel någonstans, och det som är trevligt när man skriver in det är ju att man kan testa. Main eval, okej. Okay. Vi får kalla den här för eval p. Jag har säkert importerat någon annan eval någonstans ifrån. Failed, two modules loaded. Duplicate instance declarations. Instance. Ja, det där ser väldigt mycket ut som en dubblett. Ja, nu var det bara en varning. Så, då kan vi ju testa den här då. Eval, nu ska vi se förresten. P1 är lika med listan 1, 0, 2. Nej, minus 1. Eller kan vi kalla den 2 kanske. Representationen, polynomrepresentationen av den där 2-funktionen skulle vara detta. Vi kan ju försöka räkna ut eval av, ja, läs in igen. Eval av 2 i 0. Oj. Så det är 2p. Och eval p. Så. Okej. Det där verkar ju inte riktigt rätt då. Nu ska vi se. X gånger, just det. Ja, den blir lite tråkig annars. Helt oberoende av X. Returnerar den alltid summan av koefficienterna. Ja, det var bra. Good catch. Så att det var inte ens, det var faktiskt rätt på tavlan och fel i programmet då. Det var ju bra. Så, okej, okay, vi räknar ut den en gång till. Minus 1, det känns lite mer betryggande. Om jag räknar ut den i punkt 1 så får jag 1. Nu ska vi se, minus 1 plus 2 gånger 1 i kvadrat. Ja, det verkar vettigt. Den är antagligen rätt även i andra punkter. 2 gånger 2 i kvadrat är 8, minus 1 är 7. Okej, okay, så att eval p. Nu är det frågan då, kan vi göra en instans? Instans. Num. Oj, mum. Det är svårt det här. Num av. Ja. Jag skriver direkt här, lista av A. Kan jag få addition att fungera? Om jag bara har listan av koefficienter, och i så fall hur? Så först och främst, jag kan skriva den med poly här. Så orsaken att jag inte skriver poly här är att den kommer att klaga just nu. Då behöver en utökning för det, men det är inte någon viktig sak. Så, jag vill ha en add som har ungefär den här typen. Det vill säga, jag tar två listor av koefficienter, AS och BS, och så vill jag skapa en lista av koefficienter som motsvarar det polynom som ska vara summan av de här två polynomen. Vad ska jag göra då? Har ni några bra förslag? Ja? Ungefär zip with plus AS, BS. Den har rätt typ. Vi kan testa den på
add P 22P och 22P, vilket verkar ju vettigt. Men om vi försöker plussa på nollpolynomet så är det lite olyckligt, eller ett polynom överhuvudtaget av lägre grad. Så problemet med zipwidth här, det är typ rätt. Vi vill göra addition av par av komponenter hela vägen. Den första mot den första, andra mot den andra, tredje mot den tredje. Men om en tar slut så ska vi inte bara tvärstoppa. Utan vi behöver definiera vår egen zipwidth longer. Zipwidth longer. Som tar alltså då en operator. Faktum är att den kan vara så här generellt allmänt sett. Och så två listor. Den kan faktiskt inte vara riktigt så generell. Vi får ta A. Så. Zipwidth longer. Om en lista är tom och den andra inte är det, då fortsätter vi med den andra listan. Det betyder egentligen 0 plus BS är lika med BS. BS eller AS plus 0 är lika med 0. Så det här är liksom algebraiskt motiverat av att 0 plus ett polynom P är lika med samma polynom. Och att P plus 0 är lika med samma polynom. Okej, okay. Om båda listorna har minst en koefficient, då vill vi plussa ihop dem och fortsätta rekursivt. Nu har jag inte gett något namn åt operatorn här, så det är lite synd. Så. Fortsätt kombinera ihop dem med samma operator. Det som är kvar av AS och kvar av BS. Och egentligen om vi vill, ja, ni kan ju fylla på algebraiskt med motivationen här också. Det som är trevligt med den här listrepresentationen av polynom är att eval av a kolon as är faktiskt lika med eval av lista av a plus liksom add p listan av 0 kolon as. Alltså man kan dela upp en lista i första komponenten av listan och noll följt av resten. Och noll följt av resten, jag har inte tid att fylla i det hela nu, men det finns en övningsuppgift. Jag undrar om inte det är kanske veckans bonusuppgift. Att göra detta för multiplikation, och då använder man ett par av de egenskaperna. Men det jag ville, ja okej, jag hinner göra ett steg till här. Det jag ville göra var att säga, jag kan dela upp listan i den första komponenten och resten. Och det här kommer i slutändan att bli någonting av eval av lista A plus id gånger eval AS. Och det här med id gånger kanske man inte känner igen, men om man tar lite informell notation, så den här id gånger betyder egentligen x gånger. Alltså om jag tar en lista med nolla först, så är det som jag gjorde i argumentationen här borta, att bryta ut x framför. Så det är alltså lista med nolla först, det är som att skifta alla värdena ett steg. Det är samma som att multiplicera med x i den här evalfunktionen. Så att, ja. Vi närmar oss slutet lite för snabbt här. I alla fall, det som jag började bygga här är en num-instans för listor av koefficienter i ett polynom. Och det visar sig att man kan arbeta med de här listorna av koefficienter. Man kan addera dem, man kan subtrahera dem, man kan multiplicera dem, vilket är en övningsuppgift. Men man kan också, vilket vi kan titta på nästa föreläsning, man kan derivera, man kan integrera. Man kan alltså göra operationer som, ja, det är väldigt smidigt att kunna göra i en dator. Har man en representation som är polynom, så kan man arbeta med den representationen väldigt snabbt. Och det som är en liten teaser för nästa föreläsning är att
Det finns egentligen ingenting som hindrar att den här listan är oändlig. Så här ska det bra på att hantera en oändliga listor. Oändliga listor skulle i det här fallet motsvara någon slags oändliga polynom. Den kanske inte alltid terminerar summeringen, men man kan använda sådana oändliga listor för att representera nästan godtyckliga funktioner. Och det är det som kallas för potensserier och som vi går vidare med på torsdag. Okej, övning nästa.